när jag sitter så här och funderar lite grann på. Så det räcker mig igen. Nej. Så tänker jag. Ja, vad tänker du då? Strumpor kan vara så oerhört fruktiga. Det finns en krydda i det här. Vad tycker du, Ernst? Jag ska gå upp och göra... Ernst, vad tycker du då? Utdäckta. Sitta så här och smaka på luften. Ernst, vad tycker du om dekoren i matbilen? Vad tycker du om det? Jag tycker att matbilen är härlig dekor. Den är utstrålad på något sätt. Någon sensualism attraherar mig oerhört. Tack så mycket!